Och det är faktiskt den ordningen. Another day at the office. Super Pro Street så är det totalt i EDRS-finalerna. Så jävla bra det här kommer bli. Summering av deltävling nummer 5 i Sundsvall. Jag vet inte, våra prestation under helgen har ju varit helt åt helvete. Om man jämför med hur vi avslutade tävlingen i Norge. Väderprognosen sa att det regnade här idag på söndagen. Vilket det också gjorde. Vår första sväng var lite halvstrulig, det var jag vet inte var man kom och började preppa om banan mitt i mellan, eller mitt i våran sväng, men det gjorde att det lämnades in till protester och det kördes om. Det tog typ 2 timmar och sådär, det småduggade lite till och från, en jävla massa väntan. Vi lyckades att gå iväg bilen i en solosväng då vi skulle köra en riktig Ronson som körde sönder motorn igår tyvärr. Andra elimineringssvängen, när det väl var dags för den, när det hade slutat dugga och man hade fått liv i banan igen. Rullar vi upp, står på startplattan, de sista par ut. Då vi också fick en solo på grund av att Jussi, jag vet inte om de hade kört sönder något eller om de bara stod över för de inte fick till det, om de hade tröttnat. Men tyvärr så var det ingenting utav den, för det började dugga. Vi stod uppe på startplattan typ en timme och väntade. Den började dugga ännu mera, rullade ner depå. Så började det regna och sen så kom tävlingsledningen och sa det att tävlingen var avblåst. Till den här säsongen att det ska regna. Vi har varit iväg 7, vi har varit iväg 8 gånger nu i år. Vi har varit iväg 8 gånger hittills och det har regnat på alla tävlingar. Lite grann, lite mer eller jävligt mycket. Så jag vet inte vad man ska säga om den här säsongen. Vi försöker göra så gott vi kan, men det är vädret, det går inte att göra så jävla mycket åt. Det är som det. Det är bara hoppas på att det blir bättre nere i Malmö. Jag vet inte. Vi ska försöka köpa någon vädergud och slag eller något. Något jävla skit måste vi göra i alla fall. Men det är 2 veckor från och med nu. Då är vi i Malmö och racear igen. Så vi får väl hoppas på det bästa. Yeah, 35.